Idag ska vi återbesöka Tessin som sitter i centrala Stockholm. Tessin har funnits sedan 2014 och gör det möjligt för dig att genom crowdfunding bygga en egen fastighetsportfölj. Hur går det till? Det ska vd Jonas Björkman berätta för oss. För de som inte känner till er, vilka är Tessin? Vi är en av Europas största crowdfunding-plattformar och vi är bara inriktade på fastigheter. Och det vi gör egentligen är att koppla ihop fastighetsbolag och fastighetsutvecklare med fastighetsinvesterare. Så att på den här plattformen så kan man som investerare investera i fastighetsutvecklingsprojekt och fastighetsförvärv. Vad erbjuder ni till fastighetsbolagen och hur skiljer sig det här från andra kreditgivare? Man kan säga så att när ett fastighetsbolag ska köpa någonting eller bygga någonting så går man oftast till banken. Och det som har hänt senaste åren är att banken har gått ner väldigt mycket i belåningsgrad. Så tidigare så kanske man låg på 75% och väldigt många har gått ner då till 50%. Och det är egentligen i det här gapet som vi kommer in i bilden som oftast. Så att vi erbjuder ett lån som går upp och täcker den mellanskillnaden. Så att då har du den egna insatsen från fastighetsbolaget, då har du ett lån från storbanken och så kommer Tessins investerare in däremellan. Sen finns det också projekt där man faktiskt också ersätter banken helt och lånar ut pengar till exempel mindre byggprojekt. Vilka typer av produkter erbjuder ni investerarna? Sen starten egentligen så har vi fokuserat väldigt mycket på byggprojekt, bostäder med andra typer av industrifastigheter, lekland och så vidare. Det vi gör nu också är att bredda lite mer mot lite lägre risksegment. Man ska köpa en hyresfastighet, lite längre löptider. Och det är egentligen många investerare som liksom vill bredda sin portfölj och inte bara investera i korta liksom byggprojekt. Så att det är egentligen där vi breddar oss nu. Tidigare så har ni enbart riktat in er inlåning till privatpersoner. Nu breddar ni er investerarbas med institutionella investerare. Varför gör ni det? Att vi bara har privatpersoner är en sanning med modifikation. Vi har alltid haft professionella investerare på plattformen. Mindre företag, mindre institutioner och stiftelser och sånt där som har investerat själv på plattformen. Det som har varit problemet egentligen för större institutioner det är att man har kanske inte riktigt kapaciteten och tiden att sitta och titta på varje kredit för sig. Vilket gör att vi måste hitta ett annat gränssnitt mot de institutionella investerare att de kan komma in i det här tillgångslaget, för det är väldigt intressant. Så det vi gör nu är egentligen att försöka hitta de liksom, sätten att nå institutionella investerare. Och den första satsningen vi gör är en institutionell fond. Och sen så tittar vi och pratar med väldigt många andra typer av långivare, banker, kreditinstitut och sånt som också vill vara med på plattformen. Vi måste bara hitta sättet att göra det på. Kommer den här satsningen att putta ut privata investerare på något sätt? Självklart inte, utan vi har ju byggt den här plattformen för liksom de aktiva investerarna. Det vi egentligen gör är att tillföra mer kapital till plattformen så att vi kan erbjuda andra typer av produkter. Längre löptider, det är en stor skillnad på privata investerare och institutionella. Privatpersoner vill gärna ha kanske korta löptider, man vet inte hur liksom börsen utvecklas och man vill liksom ha en horisont som är kortare. Medan institutioner snarare vill göra så lite som möjligt under så lång tid som möjligt och då vill ha längre löptider. Men det gör också att vi kan erbjuda helt andra typer av lån. Så att det dels öppnar upp nya kategorier men också att vi kan gå upp större. Idag så ligger snittinvesteringar eller lånen på så här, mellan 12 och 15 miljoner. Här kommer det kunna möjliggöra att vi kan gå upp högre än så. Så att det kommer bara gynna privatinvesteringar också. Ni gör även en satsning mot den finska marknaden. Hur ser den satsningen ut och hur långt har ni kommit? Vi har kommit ganska långt. Vi har etablerat oss med en filial i Finland och kommer sätta igång egentligen plattformen mot finska investerare här runt årsskiftet. Det vi planerar att göra innan är att hitta finska fastighetsbolag som är i behov av kapital som vi då kan rikta mot den svenska investerarbasen. Så det är planen, så vi får se hur snabba vi kan vara med det. Och anledningen till Finland just är att det är en väldigt spännande marknad. De har en bostadsmarknad som ligger några år efter Sverige. Den har precis tagit fart. Det finns jättestort både kapitalbehov men också på köpsidan på bostäder. Så att konjunkturmässigt så ligger den lite annorlunda Sverige. Så att vi tror att vi kan ta de bostadsprodukterna vi har haft i Sverige senaste åren och lyfta över dem på den finska marknaden och göra det väldigt intressant. Samtidigt som vi i Sverige då kan styra om till nu när vi har en lite svårare bostadsmarknad att kunna styra om till lite andra segment. Så att Finland är en jättespännande marknad. Nu har ni funnits sedan 2014. Det bör ju därför finnas ett antal projekt som man kan utvärdera. Hur har projekten gått? Alltså, vi passerade ju miljarden för några månader sedan och sett nu på
Ungefär 50% av det är hittills återbetalt, resten är fortfarande utestående. Och tittar man på det som är återbetalt så har vi en snittavkastning på ungefär 10%, så det är fantastiskt bra. Självklart så har vi ju projekt där det finns problem och förseningar och projekt som inte har gått att sälja. Men på det stora hela så är vi jättenöjda med den avkastning som investerarna har fått. Hur arbetar ni då med riskbedömning och utvärdering av framtida case? Alltså tittar man på de projekt som vi har varit med och finansierat hittills så har de legat i högre avkastningsnivån, vilket också innebär en högre risknivån. Men för oss är det väldigt viktigt att investeraren själv ska kunna ta ett välgrundat investeringsbeslut. Så att vårt mål är alltid att leverera så pass mycket material så att man ska kunna ta ett väldigt bra beslut. Och vi brukar egentligen säga att det är upp till investeraren att göra själva marknadsbedömningen, och vi tittar på saker som gör att liksom, är det helt och rent upp med informationen på bordet, så att det är liksom hårda informationskrav. Sen jobbar vi hela tiden med att utveckla processen, och just nu så är vi på gång med en risk rating modell där man då som investerare lättare, kanske mer sammanfattat, ska kunna liksom ta till sig informationen. Sen kommer det fortsatt vara upp till investeraren att ta investeringsbeslutet, men egentligen för att förenkla, så att det kan vara mycket information att gå igenom i vissa fall, och därför så vill vi göra det enklare. Så att vi tar det väldigt seriöst, den delen. Crowdfunding som ni sysslar med är ett fenomen eller en bransch som växer väldigt fort. Nu så bildar ni en crowdfunding-allians tillsammans med Pepins och Lendify. Varför gör ni det? Ja, men egentligen så grundar det här i sig att man har ju länge pratat om liksom vilken reglering som gäller. Man har gjort flera utredningar, men det händer väldigt lite. Så att vi då, som är de största aktörerna på marknaden, satte oss ner och bestämde att vi måste se över liksom hur utvecklas branschen, hur tar vi ansvar för att branschen fortsätter utvecklas på ett bra sätt, och sätter våra egna liksom ramar för hur vi tycker att man som plattform i branschen ska fungera. Och sen så kommer det finnas reglering utöver det, såklart. Men etiska riktlinjer, alltså vi håller på att ta fram en typ av bolagskod nu. Samtidigt så vill vi också vara en naturlig samtalspart mot när man tittar på ny reglering. Hur ska de utformas? Hur ser vi branschen på det? Så att egentligen en samtalspart som för branschen. Ett ämne som nästan alltid är aktuellt är ju bostadsmarknaden. Hur påverkas ni på Tessin av eventuella svängningar på marknaden? Så vi har alltid haft ett ganska brett fokus på liksom vilka typer av projekt. Så att vi har haft bostäder, industri, ja, olika typer av tillgångslag inom fastighetssegmentet. Men självklart så påverkas vi av det här också, i och med att en stor del har varit bostadsprojekt. Men egentligen generellt sett kan man säga att investerarna ställer högre krav på liksom de marknadsmässiga förutsättningarna kring projektet. Hur har man kommit med försäljningen? Hur ser lokala förutsättningarna ut liksom för fastighetsutvecklaren när man väl kommer ut på marknaden? Så där har ju man ser att investerarna har ett mycket större krav, och då måste man också leverera den informationen för investerarna. Men det blir också så att även bankerna ställer högre krav, så att liksom projekten har oftast kommit längre än vad de gjorde förut, vilket är positivt. Sista och en av de viktigaste frågorna: om man är intresserad av att investera hos er, hur gör man då? Då går man in på tessin.se och skapar ett konto, så kan man följa alla projekt som kommer ut, och det kostar ingenting att vara medlem, så att det är bara att gå in och registrera sig.